Ett år är Karpias månadslön. Varje månad. Halva året är ökningen linjär med tillväxten av kronor per månad. Resten av året är ökningen exponentiellt med b% per månad. Påverkas månadslönen vid årets slut om ökningen det första halvåret är linjär eller procentuell? Motivera. Så vi ska titta på två möjligheter. Första halvåret är ju linjär. Och sen andra halvåret är ju exponentiell. Eller tvärtom. Okej? Okay? Eller tvärtom. Vi ska göra det. Okej. Okay. Vi säger att Pias lön, månadslön. Månadslön. Inte månadslån. Månadslön säger vi, ja, vad är rimligt just nu? 30 000 säger vi, kronor. Okej, okay. Sen den skulle öka med, därför att det är månads, inte per år den här nu. Ökar med, vi tar om, 120 kronor per månad. Eller likadant här också i procent. Vad är det? 120 dividerat med 30 000. Det blir 0,004. Alltså 0,04% då. Noll komma fyra procent ökningen varje månad. Så det blir rättvist. Okej? Okay? Det är den som vi ska titta. Okay, vi börjar med linjer först. Så har vi 30 000. Vi behöver inte skriva i där. 30 000 plus 120 multiplicerar med 6. Alltså 6 månader linjer först vi börjar. Så har vi 30 000 plus 120 multiplicerat med 6. Så får vi 30 000 och 120 kronor. Och sen vi ska börja den exponentiell. Så har vi 30 000 120 multiplicerat med 1,004 upphöjt till 6 igen då, därför att det är 6 månader, så har vi multiplicerat med 1,004 upphöjt till 6. Så får vi 31 000 i slutet av året, 31 464,69 säger vi än så länge, därför vi vet inte. Och gör vi tvärtom, vi börjar med exponentiellt, så har vi 30 000 multiplicerar med 1,004 upphöjt till 6. Så är det 30 000. Multiplicerar 1,04 upphöjt till 6. Nej. Förlåt. 004 ska det vara. 30 000. 727,24 ser vi kronor. Och sen efter exponentiellt så har vi 30 727,24 linjär blir det plus 120 multiplicerat med 6. Det var tvärtom. Exponential först och sen linjär. Så har vi plus 120 multiplicerat med 6. Så får vi 31 447,23 kronor. Så ser ni här att det påverkar. Det är bättre att ha linjer först
och sen exponentiell än att ha exponentiell först och sen linjär. Så om jag är Pia så jag skulle säga att jag vill ha linjär först och sen exponentiell. Vad är det för skillnaden där? Därför att den här början här påverkar. Okej? Okay? Där, ser ni där? Mm?